Mina vänner, idag har jag äran att få fiska med den magiska, mytomspunna, fantastiska, ödmjuka, generösa och helt enkelt kick-ass Tero Paki. Tjena! Tero, får jag en femma? Nu kör vi. Fy fan vad gött. Vad tror du om idag då? Vad ska vi hitta på? Du, jag är fan lite sugen på att köra med en spinnaröv. Spinnaröva! Ja, det har blivit lite av ditt signum. Vi har en här som du har riggat här. Ja. Spinnaröven. Fan varit helt sjukt magiskt bra stundtals. Alltså jag får in jättemycket rapporter också hem till mig. Och kiosken säljer en hel del. Ja, det här är... Alltså stundtals kan det vara ett så jävla bra tricks och knips med det här. Men vi ska testa då. Det är lite tidigt. Ja, vi får se. Vi ska i alla fall göra ett gött försök. Jag är superladdad. Nu kör vi. In i kaklet. Ja, det här är ju ingenting. Fan. Okej. Tero, vi är framme på spotten nu. Ja. Vi ska fiska en passage som går mellan ett grynnområde. Där är en väldigt kuperad botten som går mellan 3 ner till 8 meter så här upp och ner. Och här brukar fisken stå i de här böjarna på passagen och gömma sig liksom. Jag hoppas de är hemma. Det märker vi snart. Det blir running and landing helt enkelt. Det är för fan. Det är... Yes, nu riggar vi lite. Ja, vi har bra förhållanden. Här kan det bo riktigt stora gäddor. Många stora gädda. Jävla fint den här koppan när den blimmar. Ja. Och lite bitigt i fingrarna nu på morgonen. Ja. Nej, fan vad gött. Jag bara hitta lite aktiv fisk här nu sen. Ja. Nu kan vi fan rappa några jävlar i alla fall, det tror jag. Idag är du jävligt bra förhållande för... Ja. Fan, det är klockrent nu. Hur ofta brukar du få fiskar då med spinnaröven när det är 4 grader i vattnet? Ja, men vi fick... november, december fick vi fisk med spinnaröven. Men det är sen när det börjar bli lite varmare, det är ju då det är... Nej. Det där vet du fan vad det var då. Det var väl en gädda? Det rappade på i alla fall. Nej, vad fan vet konstigt. Kändes nu! Nu är jag på G. Nej, spinnarövar gör sig bäst. Lite varmare vatten. Såklart. Så det är en jävla chansning vi gör nu. Nej! Vi vet vad vi gör. Ja, det vet vi. Tero, när det kommer till spinnaröven då, vilka blad tycker du överlag är bäst liksom? Det är så jävla olika, men Indiana och Colorado, det gillar jag. Och sen egentligen nu så kan man faktiskt slänga på ett Willow-blad när det är lite kallare, ett lite längre. Och kunna köra sakta och det är effektivt. Men alltså det som har levererat bäst är Indiana och Colorado. Helt klart alltså det. Jag får ju jävligt mycket av kompisar som har varit ute, de har ju testat i stort sett rubbet och grejerna och de får fisk på allt. Sen de större tjockare bladerna, Colorado spinna eller bladerna där, så det blir ju tungt och jobbigt, men det hörs, det låter så jävla gött i vattnet och du får ett bra tryck alltså det är därför det har varit så sjukt effektivt med detta. Hur är det då exempelvis om du fiskar i vatten med mycket hårt fisketryck liksom? Märker du någon skillnad? Då har man ju märkt skillnad när man kommer med de här, något nytt.
och Ja. inte samma som alla andra kör. Men ta Blekinge, Ja. då var det ju man hade en färg och det var som så här tånglakefärgerna. Ja. Och sen gäddorna lär sig det här. Och så kommer du med något helt jävla nytt och då smackar det ju med en gång. Det gäller att försöka bryta lite mönster. Och... Tänk utanför boxen. Yes, det är fan med så. Ja. Så jag kan berätta när jag och Elbe var ute och fiskade. Körde vi ett av Sveriges största vatten där. Ja. Och jag körde med spinnaröven och han är ju betesbyggare. Han vill ju gärna köra sina egna grejer. Och, Såklart. och så. där hade jag hugg. Jag såg det. Jävlar vad du svarade. Kom igen. Jag fortsätter storyn alldeles strax. Ja, fan vad. Det var ju fisk i alla fall. Får se var vi är någonstans. Ja, vi är precis i Kini. Ja, Jag såg det svara. Ja. Jo, men i alla fall så var vi ute och köttade. Och det dröjde inte länge innan jag fick första fisken. Och det var han vägde strax över 10. Sen drog jag en på 9 och fick någon på 7 och någon mindre fisk. Och sen, jag riktigt såg hur han bara började leta. Har du till mig också spinnarblad? Ja. Så han klippte ju något av sina beten och så fick jag en fisk också då. Och den dagen då var det ju magiskt med sådana grejer. Ja, det de ville ha. Tero, vad är din all time favoritfärg för gädda? Är nog ljusa beten, det gillar jag egentligen. Lite ljusbruna och lite sketen buk. Skit i buk och så ljusbrun. Ja, lite grå buk, lite ljus i mitten, lite brunare på. Det där är en liten favorit. Men oftast har det varit ljusa beten rent generellt som jag har valt nu med. Mm. Och det här har varit magiskt bra här ute. Nej, men ofta rent generellt så är det men ljusare beten. Det är... Och på vinterfisket, men lite tånglakefärgat alltså. Ja. Det gillar jag. Så överlag så är du inte så keen på liksom rödsvart och Fire Tiger och... Nej, men jag vet ju om att de är jävligt bra. det är ju det. Jag fiskar ju jävligt mycket med grönvit förr i tiden. Ja. Det var ju en jävla favorit där. Alltså jag säger som den norska gäddgurun eller laxgurun så. Att betet må vara i vann, det är det enaste som hjälper. Jo. Och sen vilken färg det är, vet du. Det gäller att presentera det bra för dem. Och hitta lite huggvillig fisk. Men sen är det klart, sen har man ju märkt om någon fiskar med rödsvart och en annan med ljusa beten. Ja. Vissa dagar har man inte en chans. Nej. Men om du tänker så här då. Jag håller ju på jättemycket med betesbyggnad och du vet, utveckla färger och hej och fan. Och det finns ju en färg som är sådär, som alltid genom tiderna alltid har varit en go-to-färg liksom. Men som har tappat liksom väldigt mycket. Är det blåsilver? Det är pearl, blåsilver eller blåvit liksom. Men det är ju magiskt bra bete det. Alltså Men vad tror du att det beror på? Nej, det är nog för att den egentligen ser den så jävla tråkig ut. Ja. Fast det är ju så jävla likt en fisk du kommer. Det är ju det. Men folk är nog mer att de vill ha lite flashigt. Det ska skramla låtar, det ska vara holofärger och de här konstigaste färgerna. Det är ju de som säljer egentligen så. Ja. Det är många köper det. Men man ska inte glömma de här jävligt simpla, enkla betena. Alltså och blåsilver, det är en kalasfärg. Ja. Jag fiskade rätt mycket med den gamla legenden, eller gamla, han fiskar ju fortfarande, Göran Ekstrand. Ja. Han har liksom, det är en riktig jäkla oldtimer liksom, som har varit med länge i matchen. Och jag har kört mycket tävlingar med honom och så förr. Ja. Och han fiskade uteslutande med blåvit. Ja. Han bytte inte bete på hela dagen. Nej. Fick mest fisk i båten i princip alltid. Ja. Och bara stod och köttade liksom. Men den andra grejen, det är ju det. Bling Bling säljer ju.
Och om vi tittar på sociala medier idag så är det liksom... Alla försöker slå knut på sig själva med att utveckla nya färger. Och jag känner igen mig själv i det liksom. Ja. Men man får ju aldrig glömma klassiken. Nej, för fan, det är ju det. Det är som att gå hem till mamma och inte få köttbullar utan få sashimi och jag menar liksom koreanska short ribs. Men jag vill ha köttbullar eller bruna bönor liksom. Nej, nu ska vi ha... Idag blir det konfiterade lärk. Lår med strösslad, lufttorkad, sotad purjolök. Ja, men det är ju samma när jag går in i några butiker som säljer fiskegrejer där och kollar i hyllorna och sånt. Ja, men då är det de här fräcka färgerna. De är jävligt utplockade. Ja. Och kollar du då de gamla klassikerna som du säger som levererar i stort sett jämt. Och de hänger kvar för att de ser lite tråkiga ut. Ja. Det kan ju även vara så att folk kanske har 1000 sådana i sina boxar. Ja. Men jag får ju rätt mycket rapporter av folk också. Det är inte ofta man får sådär... En sak som är intressant, av rapporterna man får, de som får mycket stor gädda, det vill säga de som liksom har varit med i gamet länge, de får man oftast rapporterna på uteslutande på de gamla färgerna. Ja. Motoroil, blå pearl, blå silver, Fire Tiger. Ja. Det är fan intressant det där. Vi måste göra en avhandling av det. Kan vi inte göra det du och jag? Så blir vi professorer i gäddfärg. Ja, men det låter jävligt roligt. Ja, men tänk hur många liksom riktiga faktiska studietimmar vi måste bedriva för att få igenom den empiriska studien. Ja, fy fan. Det är de i spinnaröven då. Upplever du att de ofta bara liksom hugger på bladet eller smackar de på huvudet också? Eller? De dödar. De verkar precis, det är så jävla hårda hugg på spinnarövarna. Ja. Vad det beror på det vet jag fan, men det är ofta stenhårda hugg. Det är inte ofta det bara drar till lite grann. Så någon gång har det varit. När det varit lite trögare fiskat de varit där. Men så fort du bara fortsatt att köra lite så har det kommit och klippt på ordentligt sen. Ja. Det är inte så att bara när du spinner hem den att oj fan, där sitter den som ibland man känner med ett vanligt gummibetat. Ja. Det är därför det blir så jävla goda hugg alltså. Ja, det är för fan, det är helt fantastiskt med dem. Kul. Och sen fördelen egentligen med en spinnare, det är att det här kan du trixa och sätta på precis på vad som helst. Ja, ja. Det är ju vilket bete som helst. Exakt. Och kollar man då hur många gamla beten du har hemma liggande i lådor som du aldrig fiskat med, men egentligen som var favoriter. Ja. Vad fan, det går det att trixa till och sätta på en sån här. Då har du en gamla favorit som ny igen. Ja, ja. Det är ju det som är så jävla coolt där. Och en sak till. Ja. Det är ju det att ofta hugger det jävligt stor fisk också för att det. Ja, såklart. Det är bara de största. Ja, alltid. Det finns inga. Det är inga små. Det har du sagt nu. Ja. Jag ska visa. Det kommer här snart. Jävlar, den var fin. En metersfisk det där. Ja. Fan vad gött, han kom ju rätt sakta upp. Den kom. Ja. Ja, det var nära. Det var nära ögat. Nära. Men jag såg den. Ja, det gjorde jag med. De är här alltså. Ja, de är här. Det kan vara, jag vet inte, ibland är det så jag får för mig. Du har UV på din. Ja. Det kan vara jävligt avgörande alltså. Ja, det var nog en närmare meterferie i alla fall på den. Det tror jag nog alla dagar i veckan inte det var. Fisk! Jo. Spinnarö. Ja. Det ser riktigt bra ut. Nej då, det är lugnt. Nej, det är ingen stor. Ja, det är fin ju. Tjockis. Ja, den sitter bra som fan.
Ja, vi tar den. Ja, vi kan göra det. Kom då gubbes. En litet svullo. Där. Det är helt olekt. Ja. Håller du i hoven då? Gott vad det är. Tero, Ha? håller du i hoven? Nej, inte ännu men alldeles strax. Okej. Ja, kolla, vi... Du fin fyr. Vilken legend du är gubben alltså. Nu gossar han med. Shit vad du kingar alltså. Hej hej. Fan, du dominerar gubben. Om en spinnarröven igen. Jag bytte ju och satte på den så smällde det med en gång. Ja, gud det är alltså. Så jävla roligt. Tero, vad har du för drömmar då? Har du något drömfiske? Nej, det skulle ju vara att åka iväg och fiska GT igen tror jag. GT? Ja, det är fan med magiskt det. Mm. Det är det. Sen Kanada, ja det lockar. Masker då? Lockar inte det? Jo, det gör det. Det hade passat mig. Bara stå och kötta och bara nöta. Jag gillar ju sånt. Ja. Det hade varit käckt faktiskt det. Men sen det GT-fisket, om man väl fiskat en gång så är det sjukt jobbigt att komma hem igen. Är det så? Och ta tag i ett spö och kasta med sådana här små lätta grejer, vet du. Fy fan. Det är jävligt slitsamt, men när du väl får hugg så är det värt det. Mm. I like it. Vad har du då? Nej, men jag var väl alla andra. Jag längtar upp till Norge igen. Ja. Jag är väldigt förtjust i det där. Bara fisket där uppe överlag. Torskfisket lockar mig inte alls. Men hällen och liksom... Det är sköna vibbar där uppe alltså. Vi körde ju mycket havskatt, jag och SO där. Och så sa vi det att nästa vi får då ska vi handlanda den med ta ett gällgrepp på den. Skojar du? Fan, Gjorde du det? Ja. Nej. Och Jävla SO fick tag i dåres. den sådär. Och du vet, fy fan, det var den kringla och äckla sig, vet du. Så sa han, nu är det din tur på nästa. Och bara, och du vet ner och... Nej, jag gör det fan inte så. Aldrig i livet. Alltså. Och du vet den där jävla havskatten fick ju... Och så fick den tag i sin egen svans, vet du. Han vände sig om sådär och bara krasa. Och så du ser aldrig i livet jag gör det. Ha? Fy fan. Nej, det var... Nej, fan vilket jävla havskattfiske vi hade. Men det var precis utanför rampen. Det var bara knacka den i botten, hålla lite. Och så small det, vet du. De var ju helt crazy. Och så jättestora jävla havskatter, vet du. Jävligt god fisk. Ja, helt brutala var de. Men det är gott. De är goda att äta. Ja, det är de. Philip, my friend. Filma mig nu. Nu smäller det. Filma mig nu. I think it's gonna strike. Jag får droppa lite till det. Jag såg något på live-sajten där, så kom igen. Där, ja! Jag hade den, vet du. Fy fan! Jag såg den på live-sajten, vet du. Ursäkta min svordom. Fan. Jag såg hur det stod längst botten, vet du. Så tänkte jag, fan, undrar om det är betesfisk. Nej, det var en gäddjävel, vet du. Jag är lite vibbar faktiskt på att det kommer klippa en hyfsad fisk till idag. Jag tror fan med det, ser du. Vad spännande det där var. Hade du? Nej.
Nej, kolla fisken! Såg du vad fin den var? Den var bra. Den var check. Såg du fisken? Ja, jag såg det. Det var minst en 8 i alla fall. Det var alla dagar i veckan. Ja, det var det. Jag har ju vibbar på att det ska dra till här snart i hemmet. Vi har ju värsta läget på storfisk. Ja, det är det. Ja, ja. Det! Här så. Bra fisk. Riktig fisk. Vad var det jag sa? Att det var stora fiskar som hugger på bra fisk. Jag skickar upp honom en gång. Oj, jag plussar. Madre mia, vänta lite. Oj. Ah! Där. Ja, det är inte så jävla lätt. Åh, kungen! Vad var det jag såg för en liten stund sedan? Det är oftast jävligt stor fisk som hugger på spinnarövarna. Och nu bevisar jag detta här. Vilken kille! Det går. Den är ganska bra, va? Den är riktigt bra. Du, den där är riktigt tjockis. Här har vi. Vilken stampig jävel! Fucking spinnarövar. Ja, det är en hög 9 alla dagar i veckan. Ja. Nej, det där är en plus. Det är en plus. Och då 105. Det är för fan 100... Det är 119. 119? Ja. Har du den där framme eller? Ja, jag har den på den. Ja, den är 119. Ja, trevligt. Trevligt. Den där väger för fan 11 pannor den här fisken. Nej, 11 pannor tror jag alltså. Ja. Den väger över 11 i varje fall. Nej, ta ett snitt på andra bara så. Det är lugnt. Nej, vi får ta den här gången. Det går inte. Nej, det är lugnt. Ja, vad gött. Kom får du lite kärlek. Ja. Åh, vad härligt. Ja. Är du glad nu? Ja, men jävlar vad den smackar på bra, vet du. Ja, det är mycket gött. Vilken snubbe, va? Mannen, myten, legenden. Det var bra. Ja. Det är en ganska bra filmgädda Och faktiskt. ganska bra filmgädda. Gubben, det där är en gädda som väldigt många människor aldrig någonsin ens vill ha kontakt med. Jag hoppas att ni gör det. Yes! Det är fan. Ja, underbart. Ja, så in i helvete. Ja. Du är för lugn, gubben. Kan du inte skrika en gång? Nu får de igen. Åh, vad roligt! Ja, Claes. Ja, min kära. Det börjar närma sig dagens slut. The end. Hur har det gått? Ja, det har ju gått helt jävla makalöst bra. Ja, fy fan vet du. Ja, men det tycker jag. Vi har haft en hel del kontakter, haft lite oflax. Men jag menar, vi har ju fisken i båten liksom. Ja. The one. Ja, det är en bra firre. Ja, vad fan, det är värsta grymma fisken liksom. Och sen vad fan, vi har varit i kontakt och sett bra fiskar. Alltså det Absolut. har varit lite svåra förhållanden, men vad fan, det har funkat. Ja, men det är ju ett sånt vatten vi är på. Ja. Vi har ju gått all in för att fånga riktigt stor fisk. Ja, Då är det ju the name of the game. Det är bara att gilla läget. och då får ju fan vara nöjda. Ja, tvärnöjd. Är inte du det? Jo, för fan.
En riktig going i detta ljuset nu. Puh! Så här, puh-hugg. Ja. Puh! För vi vet, nu är det en gråse madame. Fy fan vad fint det är nu. That was the end. Ingen gubben. Supergrattis gubben. Tackar, Fan tackar. vad roligt. Det var bra. Inte bara bra, det var helt jävla magiskt. Fy fan vad Ja, gött. vad ska man säga? Ja. Vi har fan krigat på bra idag. Ja, Ja. vi kom, vi såg, vi segrade. Ja. Du levererade en riktigt stor. Ja. Ja, jag måste säga spinnaröven. You kick some butt. Spinnerflippen, den här killen vet du. Oj, oj, oj. Ge han en sån där och han dammsuger hela sängen. Ja, för fan nu. Ja, det var Ja, jävla hur ska vi grymt. summera det här då? Vi ska summera. Ja. Ja, det har varit en jävligt bra dag egentligen. Trögt, men vi har ändå haft kontakter. Fan, vi har haft, med tanke på att det är strax över 4 grader i vattnet. Ja, Och köra med spinnar och nöta med den. ja. Men det lönar sig. Det trycker så jävla mycket vatten. Fisk du tog Ja. alltså. Du sa ju att du skulle göra det också. Ja, det är fan king det. Samma gubben. Nej, för jävla skoj. Fy fan. Den här killen. Och den He's on guiden. fire. Åker vi hem. Det gör vi. We do that. Fy fan.